Närtrafiklinje 961 är ju ett komplement till den traditionella färdtjänsten och har funnits i kommunen länge. Nu förlängs den till Roslags-Näsby, vilket gör att det blir enklare för de som är äldre eller har svårt att gå att enkelt ta sig till Täby centrum eller kanske till Näsby park. Jag har på jobba med det här i 5 år och det, så jag kastade mig på telefon och ringde till Ylva och Sys. Tjoho! Så sa vi! Jättebra! Ja, passagerarna, de är snälla och underbara helt enkelt, för de är så tacksamma och glada. Och ja, man känner att man gör nytta helt enkelt. Och så får man ju en personlig kontakt. Så man lär känna varann lite grann. Täby kommuns del i den nya sträckningen är att vi har fångat upp ett medborgarförslag från boende i Roslags-Näsby. Och vi på kommunen tycker att det är oerhört viktigt att man som äldre lätt och smidigt ska kunna ta sig med kollektivtrafiken. Och därför har vi tagit kontakt med Region Stockholm som ansvarar för kollektivtrafiken och sett till att linjen nu förlängs till Roslags-Näsby.